God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Idag är det 26 mars och klockan är 9.45 nu. Min lektion börjar. Men det är då sista distansdagen. Och sen ikväll så ska jag vara med Fatem och Ellen. Men just, och jag vet, jag har på mig typ första sommarkläderna nu. Men jag har skitvarmt och sådär. Men yes, min lektion börjar precis nu. Så jag ska gå och ha min finska lektion nu. Men jag har fått en ganska bra sovmorgon ändå. Jag måste vakna först 9.45. Så that's nice. Alltså man älskar ju sista... Oh shit, vad det ser grönt ut. Men sista distansstudiedagen ska slut. Jag kan inte vara med på timmen. För nätet är så shit. Så nice. Sitter här då. Alltså, oh my god, så irriterande. Och det är liksom finska. Om man missar något så är det som fucked. Okej, så där, hoho, nu är jag klar med timmen. Alltså det är skitjobbigt att bara få ut och in hela tiden. Alltså. Men yes, nu ska jag äta frukost. Den kunde avgöra på basen av samtalet att Anneli har varit skyldig. Det är bundet till ett jobb i sitt livstid utan det kanske bara har många karriärer. En session också. Okej, så där, nu har jag då min sista timme och jag sitter då här ute. Och jag har bytt om till shorts och topp. Och det här är, nu har jag studiehandledning, jag hade psykologi tidigare. Och så är jag ett inom. Jag har inte filmat så jättemycket, men yes, nu så ska jag bara njuta av solen. Alltså solstrålarna är ju absolut starkast på våren. Men det makar ju som sens eftersom att våren ska ju värma upp bort all den här snön som liksom finns här. Och förra året hade vi ju distans också och då solade jag på timmarna. Eller inte på alla timmar utan liksom lite ibland så att jag där ute och alltså jag blev ju brun direkt på våren. Så jag tänker köpa samma i år. Det som är synd är att vi inte har distans nu då. Men just nu så ska jag sitta och kolla lite här. Alltså det är ganska varmt nu. Alltså som jag sitter här var det inte blåser så mycket som på vår övre terrass. Så här är det nog väldigt skönt. Så jag ska då smörja in mig med solkräm också. För det är väldigt, väldigt viktigt nu. För att nu är det ju som UV-strålningen är som starkast och det är ju dåligast för hyn. Den går ganska snabbt så den får ni göra alldeles genast. Au! Oh my god! Jag vet inte hur man ska in. Oh shit! Aj, aj, aj! Se på min fucking humla. Oj! Alltså fy, skjuten, den var så stor. Och jag blev som så rädd så jag bara tryckte ihop mig själv. Och nu har jag sån, jag har sån drag i min nacke här. Så skjuten. Au! Alltså det var inte smart. Aj shit, den är tog sjukt. Men yes, nu är jag klar med skolan för veckan. Jag gör bara ett quiz här till sist. Okej, så jag ska då vara med Ellen och få tema idag. Nu, någon gång efter skolan eller så. Vi ska vara vid 6 typ. Ska jag vara vid Ellen och så ska vi äta och dricka lite och sådär. Men nu tänker jag att jag ska sola en liten stund. Och Ellen och Joel har då farit till... Ellen är typ nästan granne med mig så att det är inte i deras lägenhet nu utan det har farit till liksom hennes hem. Alltså hennes, vad heter det, barndomshem. Fast alltså det är så... ja, vi är ju lite gamla. Alltså det är lite shit konstigt. Det låter som att hon är typ 30 eller något. Men vad heter det... Nu, här har jag en bok. Men. Ja, så jag läser ju aldrig böcker. Men nu har vi i skolan att vi ska läsa den här boken. Och jag har inte börjat med det. Så att, men jag har då precis köpt den, eller pappa köpt den åt mig. Så den kom igår. Men den så ska vara utläst nu i nästa period. Men jag har som modde i 2 perioder. Men vi har som bara 1 timme i veckan. Och sen nästa period blir det 2 timmar i veckan. Så jag ska läsa 60 sidor till typ om 2 veckor. Så det är inte så långt. Alltså typ alla andra ska få se den här boken typ 5 månader sen. Men ja. Jag tänker att det här är ju passligt nu när solen börjar komma fram. Så kan jag sen när jag har lite tråkigt läsa. Alltså det passar ju perfekt. Liksom för... Alltså bästa sättet att läsa en bok är ju ändå i solen. Men yes, så att det är därför jag också har fixat håret. Men jag hoppas att det håller fastän jag nu solar och ska duscha av mig sen all solkräm och sådär. Och ja, ni ser att min hud är inte den bästa nu. Men jag har precis mens så... That's why it's a little bit
fucked up. Men yes, let's go outside. Men det är fortfarande ändå lite kallt, alltså det är som inte, det är inte så varmt ännu. Men jag ska sitta där en liten stund. Var det verkligen inte bra upplevelse bara? Nej, det tycker jag också. Ja, okay. Ja. Ja, vad som hände där, för vi käkade ju middag. Okej, hörni, nu är det då mycket senare här. Klockan är 16:57 och ja, jag har då sminkat mig nu, som ni kanske ser, och bytt om. Så att ja, jag har på mig en lite mer vårig outfit, jag tänker, som nu när solen ändå har kommit fram. Så jag har på mig ett par jeans, sån här stora, så jag har inte använt det på så länge. Alltså det är så mycket jag inte har använt på så länge i min garderob, alltså det är sorgligt. Men yes, och de händerna har jag strugglat med så 17, så liksom sytt in själv så att det ska liksom sitta perfekt. Men yes, och sen så har jag bara en sån här topp, men alltså den har sån här band, men på den här sidan så håller det på att far helt av. Så jag bara, okej, men jag tar ner det då. För jag har liksom en skjorta nu på. Jag vet inte om jag ska ha den bara så här, liksom att gå så där, eller ifall jag ska knyta den liksom här i mitten. Vi får se hur det blir, men jag har fram den nu bara. Så yes, och den här är från Gina Tricot och skjortan är från NAKD. Men ja, jag ska bara lägga på mig min kappa nu och sen så ska vi bry far, för Ellen kommer att hämta mig nu då, eller Ellen och Joel. Så jag ska bara packa snabbt mina grejer och bry far neråt. Jag har inte ännu bestämt mig vad jag ska äta, liksom vad jag ska köpa för mat. Men här har vi dagens dricka. Alltså jag är så sjukt taggad. Alltså den här var ju billig. Den ser ju typ lite dyrare ut, men den var ju nog riktigt billig ändå. Men ja, Ellen fick en sån här i födelsedagspresent, så att jag fick testa då. Och alltså den smakar nog helt bra, tror jag. Alltså jag minns inte helt. Men yes, nu börjar vi helt enkelt dra iväg. Hej Vitto, ska ta upp, oj fy fan. Åh Vitto. Ja. Och den här Joels bikini, lingon bikini. Nej, det är kanske inte lingon. Nu är jag här vid Ellen. Okej. Det var min konsert. Nu får du se vad klockan är. Den är 20:30. Oj, satan, vad mycket. Ja, det var 1 minut för 20:30. Ja, och nu är vi i City Market parkering och ska köpa lite mat. Ja, lite mat. Lite mat. Och du ska in på allt, vet jag. Oj, oj, oj. Du ska väl inte liten. Jag är ännu ung. Aj. Okej, liten hal på vad vi har köpt. Eller du måste komma nu. Vi har hal. Så det jag ska käka är den här pizzan. Alltså det här är bästa som finns. Alltså hoho, alltså bästa frysipizzan. Alltså pizzan överlag. Den kostar 4,75 och den är så mycket godare än 20 euros just laga pizza. Yes, och sen så har jag tagit bort mitt ögonbrynsgel som jag typ använt en gång. Nej, men typ en månad max. Så jag fick köpa ett nytt. Nyx Control Freak. Nyx Control Freak. Den här är sjukt bra. Så den ska jag faktiskt börja använda nu. För att jag har inga eyebrow gel. Och alltså det är så jobbigt att inte ha. Och den här gör verkligen så att ögonbrynen hålls upp. Det här är som en ny. Vad heter det? Vad heter det sådär att när man lagar ögonbrynen sådär? Det är som, du vet, tjejform. Nej, alltså du vet som det som alla gör nu. De lagar ögonbryn. Ja, alltså brow lift. Just det. Ja, det här är som att göra brow lift. Ja. Den här är så jävla bra. Och sen på det så fick jag bara stay naked. Nej, men det här naked. Vet vad heter det märke? Jag vet inte. Men någon sån här, vad fan var det här? Breathable. Va, alltså vad är det man ska ha till? Vegan formula. Det står ju inte. Va, alltså ska du så ha i ansiktet eller? Nå, jo. Jag vet inte. Det är väl kanske antingen concealer eller foundation. Så. Och sen så har vi Madara Organic Skincare. Anti-pollution CC cream. SPF 15. Så är väl bra. Går du runt naken? Ja. Gör du? Nej. Okej, det såg ut på kameran som att du bara gick i tro så jag var vad i fan. Och den är så här genomskinlig. Oof, I love this. Oof, oof, oof.
Men det är bäst att ha flera lager. Det är som så här, det blir som hårspray så. Nej, det blir som när man har hårspray. Jag sitter och talar här med kameran. Jo, jag hör det. För att det är som, det är ingen connection när man talar med dig. Fy fan vad sorgligt det skulle vara där. Ja, ta då hellre med kamera. Ja, men du måste visa håll på vad du köpt då. Mm. Ja, alltså jag shoppar på Subway då. Jag har köpt Min kakan kan vi visa. Eller du kan säga om du kommer ihåg namnet på den. Den är med hallon i. Alltså den är strawberry cheesecake. Nej men it's raspberry. Alltså vad fan. Okej. Nej, och sen tonikala. Ja, sen köpte jag någon kava. Hon härmar mig från förra gången. Smakar inte samma typ. Men den var lite sötare. Jaha, okej. Fy fan vad bra. Och sen jag här och lite karateguld. Karateguld. Fy fan, vad heter pizza och karateguld? Alltså ljuset kommer nerifrån så kommer det upp så här. Se på mina ringar. Mm. Det liksom behöver inte expose mig för det. Så ska vi lägga kokosolja i våra glas innan. Så vi får bästa fettiga effekter. Och sen häller vi glömt. Och boy. Okej, okay, det här är det här. Mäsk. Alltså gud. Vi kommer att bli loco idag. Inte på grund av det här utan vi är redan nu för vi är trötta. Ja. Eller ja. Trött plus hungrig plus det. Ja, det är ingen bra kombo. Eller det är bra kombo första 5 minuterna och sen blir sen det är inte bra mer. Ja. Oj fan, jag skakar den här. Gå ut. Alltså, ja, du torkar med fire här sen. Nej, jag ska inte skaka den. Men inte tror jag att det kan hända. Oj, är den på väg upp här redan? Tror du att det inte kan hända om du skakar den kolsyrad? Okej. Alltså det kliar på mig. Det kittlar på min tunga. Alltså det här kommer gå åt helvete. Ja, men dra hårt som fan bara. Oppi, fan. Jag sitter ut kring den. Okej. Åh, jag håller på! Det fick jag ändå bra. Shit, jag började skrika. Åh, vi tar det här. Nej, vi ska ha det där. Är det olika? Okej. Men fan, jag måste skaka sig. Jag får ju inget guld. Ska jag liksom dricka på slutet? Men jag säger, men för fan, din tumme täcker inte ens halva håret. För fan, ska jag på mig? Vänta. Okej, det kommer ju med våget. Okej, shit i. Men min täcker inte heller. Så här. Vad vill den mig? Sa den mig, det kommer lite guld. Men boy, vittu. Ja, här är denna bara fan en arg sin. Eller, det är bara du som städar med fire nu. Fan, just det. Fan, vi måste ju ha influencer style. Det är som att vi har druckit upp halva. Det här kostar typ 10 euro på serveringar. Mm. Det kostar 10 euro. Jag betalar 10 euro för flaskan. Nu vill jag vara här med. Det är varmt. Yes! Pizza, alla pizza. Välkommen till Ellers uteservering. Vi har en mus. Vi har slickepinnar och en lång jävla sked. Vi tar med det här. Tänd ett ljus. Det är som att det är november. Han bara solen kom fram idag. Men... jag har faktiskt solen idag. Jag också. Där har vi något. Att hänga upp i galanen. Hallå! Si, din är mycket finare färg. Johoho. Men kolla. Men jag försöker koncentrera mig här innan jag bränner. Men boy! Nå nu! Vilken är ens min? Den där är min. Ja. Vad fan har du gjort där? Det är bara skvätt och så skjut. Ja, jag har druckit och jag är heller. Welcome to the reality show. Vi har haft photo shoot with the glasses. Nå ja. Får vi se på din smörgås. Smörgås. Men ser ni, det här ser ju bra ut. Visst. Alltså den här är som fluffo, fast den här har fått någon jävla fail här men. Så ja, nu ska vi filma in och lägga en video här. Har sminke på dig? Nej. Nej. Nej, alltså, vänta, så.
Vad gör du? Inte, forget it. Nej men gör nu, jag vill se. Okej, sen ni på väl. Oj, ja, såg ni här det hörni? Ha det nära ni då. Ha det nära ni då. Ha det nära. Här. Alltså vi ser på bra kvalitet. Och sen hur kommer telefonen då? Hej hej, 1, 2, 3. Oj fan. Men eller. Float. Okej. 1, 2, 3. Hey guys, nu ska ni följa med mig på vässan. Vi lägger på lampan här, så är jättebra, superbra. Vi låser, glöm inte att låsa, för att en gång så glömde jag att låsa. Så glöm inte att låsa, det är viktigt att låsa vässadörren. Hej, det här är Ellen och Joel på vässan. Här är handflåte, här är duschen. Jag vet ingen fråga, men vad fan, sluta på så elak. Då får det vara bra. Oj jävlar. Jag kan inte ha sån här hårband. Det kallas ju inte ens hårband de här. Oj satan. Nej, men jag kan inte ha för ett tjockt hår. Jag är från Mellanöstern, vet ni. Look at my outfit då. Lägg ner den här. En kode. Bixor H&M Kappa Mango. Okej, vi kommer säkert klipp bort det här. Behöver jag ens piss? Jag lämnar telefonen här så vaktar den. Jag tror jag ska stänga av. Men jag har kul att ha er här idag. Nu måste jag gå vidare och jag måste piss. Så vet ni, nu måste jag få vara. Så ni får ha det jättebra. Bye. Ja, men vad fan, hon visar om man stängde av, nu har jag glömt. Det finns on off knapp och så finns det en stor svart knapp och så finns det. Jag hittar on off knapp på, ja men vad fan, jag måste pissa, hej då.